Ja, god kvöld og velkommen i utadhøttene og Halse og i havn til første distin til Føreska Globals kvinnelandslinjen. Og vi hilser her undan kappingsene til begge EM og AM. Og av skrånne i kvöld disteren mot Urlandet. Og Urland kanskje tallige som føringene har hålleliga våner om att klara eller få en gå början och barn. I morgon kanske en torförare uppgåva än det var utav flera veckor kväll tar vi det igen med Kypros i som att halta flera veckor den största biten att svälja. Och här har Lina varit ute och hitta upp nu och en löten och till för att vara klar att ta distan upp på löten. Och vem Sonny Joel Petersen och Sonny Hetta en dyster mot en Elias som förringarna alla för en teachast är väl inte Iva Sammer om vad det skulle grunta sina vanor och att tar vita snacksak minne om Orskalie än Hinnebergline. Ja, man vet för så ser jag inte med det så det ringt att säga att man ska vänta vinna 3-0 eller 3-1 och man släpper bruka alla läkaren i det men så det är så spännande så det har kanske inte varit vi och lugna någon kapping och så här men ja. Jag vill sätta hit upp en alert. Det har du några avbindning om Kaslel IV för annat. Det tycker jag inte. Det är inte ut att det kunde hamra bollen ner och alltså att vinna det nu på att vinna första vi ena så allo. Det kommer kanske där öliga går i varje spel men det blir till men alla som jag så det är inte så reande ut nej. Ja, så är det Charles Hansen. Alfa Landmark. Så är det national anthem of Ireland. Charles Det två andra i här batchen och till Kypros och Liechtenstein och det har spelat sina med för det. Ja, det spelade på Arden och det var nog som vänta så vann Kypros 3-0. Så jag minns rätt så var det 25 vad var det 16 och 21 jag hållt det. Ja. Det blev ordentligt spännande. Nej, det blev ju ordentligt spännande, nej. Och Kypros är ju att vi öliga störst i här har vi tappat det i så kapitel nu flera år så här är favorit där. Men Liechtenstein
nog GT Talia som förjar ska kappas mot rum att det är Vi tänker som oss nästa plats. Ligladistren i andra kvart. Ja, nämligen. Ja. Så är Pachtwis vunnet och så är det att här skulle vi säga att det gånger väl ikväll och klara sig utvidist någon annan kväll så är det gott att ta fyra mål och till EM-spel igen. Nämligen. Ett lag kommer vi i EM. Ja, så är det kommer vi finalbatchen just ner omfärden här. Ja. Hade inte två hade inte som vi känner att ganska är sen att du kvalificerade bänt och Ja, det är först den här underkappen det där bulken här och till en annan bulk Eisne och så är det final i omfär. Här kommer man 8-2 vi är efter till omkring playoff-tester och så kommer man på ett annat bulkspel. Ja, det är sen det nycklar länge över till EM här. Second referee is Georgios Papageorgiou from Cyprus. Ja, och här är det så. Domare presenterar först. Det har sagt att för ska kvinnolandslivet floppa det här kanske Schaltan och när kan det vara bättre än back nu. Och det är så kanske när vi att sammanfatta och att vi har finns några bra spelare som Eisner spelar utanför förjar och han ska ratta allt och samma sätt inte i första säsongen. Ja, det ligger otroligt gott där. Här är Jan Peter säger så är det flera där som spelar i bästa delen nere. Eisner Jonkar är näst bäst där. Och jag hade till så där med goda unkar av det uppe Eisner. Så det går fram på i kvinnofotbollen. Det är det absolut. Och är besluten här är bättre det är vackert detta. Elisabeth Forskull. Number 12. So for Fyra auton att spela i Amager Vekon som är i bästa danska delten så är det färre som spelar i Randers Novo Ikas som är uppflott i bästa delten också igen. Ja. Tar klara av det akkurat. Ja. Så har fler som är färre med större trotjärspelare och KIF har så trotjärspelare resten och Drotter har en spelare och en är ur TP. Och så må vi säga att vänjaren ett andra ja till så Jan Peter Stanken han är vänner till SO men han är så unga spelare så sig själv inte ut ur SO. Nej, det är ganska sen löja men det ser ganska sen Ronkos största urvalje. Ja, absolut. Det är här är jag en goalläggare i SO men det är ringt att köpa några av hästen ut vill jag säga. Ja, för jag börjar in i shoppen. Att det är akkurat som vanta. Jag börjar Sofia och Anja är jag kanten och Solveig och jag har alltid rätt säker att Elisabeth som är snär. Karamina. Så i början av diagonalen och Femia är Libro och Einer Hevar. Ja. Så börjar vi och till förjar som serva och till Aina Kalsö. Vilket gott sen föran i brom. Ja, förjar Atan. Efter första duellerna. Man kan svära efter. Det är 8-1 också, ja. Jo, här är 8. Det stämmer 2-0 av skärmen, men... Spurning var hon körde i betrackare en kör. Okej. Kör hinnom. Orland. Ja. Samma kör. Där kör så. Femja på måten. Så vi har gått till Birgit gott sen. Gottsle. Ja, då är Gottsle simpelt. Alltså, bara en på måltrycka och uta kanten här högre man ner i. Efter Bojanic för Jon så är det Anja Danielsen. Akkurat och Kavar akkurat i nätet. Och lägger sig inte fyra jag ser själv ner. Ja, absolut. Och det ska all nice. Hon är här är näkras med att otroligt gå server till första delen och hon är en av dem kanske hon är det allra bästa. Så
Ja, hon ska bara röna pressa serverna sen. Så här var det utanför till kanske. Väldigt slag här från så får ju Porsko. Att hon har som gör denna till med den andra bästa alla bara nu där. Ja, det är shit jag höjer hon fick så hon nu ställer sig om det hade väl. Helt otroligt väl. Bästa alla bara och cover där bäst like här just, ja. Vi don't ska kappingen. Ja. Ball blocker. Ja, jag ser att det är en superblock. Boar är där ute och där så jag det nog köta bättre än där ute så där klarar jag sätta superblock. Så där fick jag hon fintar landar som lappar han i vrom så var det vi näven och ska med inte få i vrom. Och fick jag rena efter så han i vrom. Anja Danielsen. Ja. Ja, här stod det 4-2. Ja, det borde passa. Ja, här stod det 5-2 och här på Kalven här. Nu ständer 5 match. Nu ständer 5, ja. Yes. Gå början. Ja, halt i chatter i Alpslöven där. Det Goal service från Soley. Olsen ur KF. Och han hällde fram. Sådan, tar Oskar röna få. Ja, släger för. Utom linjerna. Ja, man ser ganska långt nu att det är en avvis som under. Det är ju alla spel och... Ja, det är det absolut. Alltså, det första ligger näck bättre för det. Alltså, på automater här är hur säger det? Det är power i alla och och tar jag mot när Jordan och tar näck bättre för tekniskt. Hinner jag faktiskt inte finna ett ordentligt där i rummen. Här så har vi ett ene, Kalse, hon fixerar gärna häving här och så snutter hon Orskalie. Ja, timeout. Ja. 8-2 till förjar. Så där kommer sån teknisk timeout där, bäj 8 och 16. Plus det linjen var kurs in 2 timeout. Ja. Så. Och för att köra ut för det som kanske kör den i sekunder ut och så är det man spelar upp i 25. Och det är bästa av 3 mot 16, va? Ja, bästa 5, ja. Ska vinna 3 set för att vinna det. And hit. No use play technical ball, just hit. Okay, good set. If you want to spike from there, it's okay. If you want to. Så ska vi ta Oskar, bra för oss. Okay, and whoever, let's go. Och Soley Olsen ska serva efter. Och tar Oskar på mottryckan med sätt nästa ramon. Inte det var en så fantastisk goal serve. Nej, hon var inte en av oss ner ordentliga hörde som kommer om. Nej. Hon röjner efter, Soley. Och hissar för Lukas mottryckan Peter. Men så fingrar så botten i vrom utan att uppbyggt all upp. Här kommer... Ja. Så får jag fokus. Ja, det ser gott ut. Hon ser resten väl att här på vänja samma fälla nere. Så där känner väl karriär. Ja. Vägen fram Jönner, Arndar får ner och så nere. Så blockar den Jakob väl här. Teker motor och tar Oskar få så fått in i bromater. Så att det så får jag. Hesa för teker blockaren tar Oskar. Så är det Anja Danielsen. Touch it away.
Jag luktar sen dra att ta vi Centramone, ja. ja, ta vi sen dra en shot dyster och Ja. till det finnas det ta vi börja ut lätta dysten. Alltså bara få han lutna på vägen, alltså vinna och 3-0. Det vi gör det gott. Ja. Ich brukar och nej och orska. Okej, så fick Orland Astin nu vet inte ordet. Jo, han har en netfiler allt, ja. Okej. Halt han det. Ja, inte allups boster som där utlöste steg och kör men Nej. ja, då så här. Ja, här så för en full mottagare från Smashen och Anja. Så det blir gött. Ja, här kraft och saft i första allup. Ja, tar Röjna center, har haft näka bollar rotera kanten till Sofia och Afrom Eisner, Birket och backspike, alltså 18 för Alvslinna. Det manglar en av familjerna med Alp. Solveig och Elisabeth. Birgit serverar. Så tar Oskar. Ja, så sprakt här i Orlande. Så är 12-4. Så då Orland till Karen Ben som servar. Och Anja hon slår bollen och längt. Det är utanför den. Ja, det gör ju snägt. Här ska bara blöva vi snär. Ja. Nu kör till Orlando Karen Ben. Så det ena. Och här tänker vi som Elisabeth Forsberg. Ja, här kom det första alla försök mina och att det var ett ordentligt rönnat där. Ja. Lukas där på säsongen som spelar eller? Det är ju. Nej, jag hade inte här spelat kursen plus till er. Det är sin storm under att. Ja. Men där står här spår här, det är där så. Ja, målen ökest. 14-5 följer spelar serva. Och till så får jag förskus. Loppserv. Tar jag trobläggar vid motökene och tänder vi att följa öka till 15-5. Grundläggande halta av motökene i Orlando. Det är näka vi att det är mer kvaliteter och i servon så först ska Ja, ja, först ska de pressa servarna också väl alltid. Där servar längt efter banan. Ja. Här var hinner också ringt vi där. Ser det gott hålla fast. Här Röjna tackar vi backar sig av att vi istället för inte kunde för in och tackar vi en fingersteg men jag vet det ser inte ordentligt ut att finna det då. Och vi ska ju inte få bollen upp till rymligt att haft vi nätet i måltökningen så utlockat här att alla på minen så är rymligt att latcha bort som man ska sig här. Det kan vara att det är över först och vänjaren att få fler spelare svinga kvällt. Ja, där rockar vi till Eisen där. Nej, det är det kanske heter stammarna alltså som Ja, absolut. Att det är där tjej vi liper så att det är tjej som är in, ja. Den bästa uppställningen. Ja, men ja, det är absolut det som där skulle bruka till att få allar in. Ja. Ja, här lockar så Anjo Danielsson, men det var inte som bollen är över och länkar, men här var en Oskarsson som kommer igen ibland. Ja. Jag ska bara lära han ska klara. Tog han tog bättre. Ja, han alltid han över och länkar. Sejan 5. Ja, heter vi ganska kött ut. Ja, här kan efter
Så får jag folk att få in serve och tar på Svettrarna. Ja, här är stora moment. Ja, vi kunde släcka skjuta dykterna till Irland i Alpmont. Där får vi bara stanna upp en gång. Det är... Nej, det är rarast händer att få byggt upp till ett värt allop. Anja, där tar komoder. Så här var där så fick vi det gott där. Jag har haft det stått lite shot time on. Det är inte så ofta att vi söker det. Nej, det hade varit gott shot time. Ja. Tänk där så vi kan minst här. Ja. Ordentligt. Stig. Ja, här är nog så fitt att folk kommer till den här testen. Och till så läs att det betyder att man söker alla testnar för samma pris. Eller så köper att jag kan gå med till alla testnar och det kan gott vara att det är fler till kommande testnar. Kanske det blir mer spännande i Ja, det satsar vi på att Liechtenstein och Kypros. Kommer inte fler i morgon, Ja. men inte det, tror jag snägt. Ja, här är helt fritt. Och här, nej, här Michele Carrera, här Oskar. Nutt 26 i stavan nu. Här är välhårt där, här för Oskar. Glädjer för kanterna och där kan ju strugande. Här är inte snägt. Man kan sitta fingrar att hemma om den förska, det är det absolut inte. Nej. Det har gjort akkurat som där skulle. Det är att där för ska ha vunnit, nej, Monte vunnit av Danmark nu en av vinnarlist nu för en vecka sedan det kan vara för sånt sen. Det är som om att jag vet här att verkligen ett linje som kan byta fram sig här alltså. Jag vet inte vad Danmark ständer i floorbåten, kunde floorbåten men under alla omständigheter så det ser det gott ut lite att vi var så när vi vinner. Ja, alltså Danmark är alltså en bak lång grupp en vik och bäj som och kvinnor. Så det här är ju inte bättre för det. Lika en här ju är några väl bättre än förr. Men vi inte har där onkra isen som spelar professionellt. Minns mot Tyskland eller Frankrike eller vad det är. Och jag vet att danska landslaget häver akkurat nu till undankapping till EM som är skett nu år. Och här Per tappade jag akkurat mot Sverige och ta vunnit mot Luxemburg. Där var Luxemburg out 3-0. Så och Luxemburg alltid isen är efter de rymliga goal in och i hela kappen. Ja. Så jag tycker att alltså gå i Österrike mot Danmark det har gjort gott för det första ligan. Så alla shots av each other så shot om där tappade så var det kanske inte vant att det blev en så tappig distans. Som skiftar stod eller vinna alltså i första sättet igen. Ja, Jag hade 48-6 så ända vi att tappa ganska sent ruttet men hinner finka en finbultare det är lockshort. Birgit gott sen slår väl men tar få fett botten så fyra botten kan högt upp så långt slår ni vrom där Oskar. Då måste kan 5 ja. Och så Aina och så Anja. Ja, nu väljer där väl tar Oskar. Och ja, här var så en de där för dubbelslä. Ja. Att det var en snäpp Jordan. 1-28. Urland ska serva. Idol Nolan. Ja. Här var Anke Bardon. Nej, hon högt där nere och hon har ju faktiskt spelat otroligt väl efter sättet. Så får jag. Ja, alla bara hon finns ju hur hon ja, grejt. Kött och flott. Anja servar och så får jag göra det upp. 3-8. Hon bara vippar han ner i mitten här. Ja, man kan ta bort där så är första sättet vunnen. Ja. Tog han ett timeout där. Han måste köra. Ni körde. Så ni körde på i men nej, nu är det kanske inte vänta du kanske.
Og Kallokast, tar få ikke måltøkene etnast. Og så har vi sett bolt. Til Ratter Anja. Oi, og så han i høtt, jeg vet ikke hvordan det er til, men tar få han i vrom. Så det Eina og Birgit. Og tar få han fra bolten og få han i vrom. Femja. Og så et poengslag fra Solveig Poulsen. Så 25-8. Ja, det taler for seg, 25-8. Ja. Altså, här var det alltså 5-8 rätta hormoner men alltså där klarar att klara för det fick chansen att all upp där först så var det inte fjäs. Alltså där för Jordan super akkurat som där skulle det är lagt ju affären nu att där tackar ganska synd för roll där det är så stora hormoner men det har just otroligt gott. Så det här går sen om man kommer skifta ut nu på en väg. Ja, det är spännande så tjän. Men det är inte ivast att Rockne han för att låta RR släppa från det kvällen alltså. Kommer kanske börja vet med så med in och lägga alla fall ut där och så skiftar han ut men ja, det som vi då var se in till Femja som är Libro, hon spelar i TP annars. Så har vi se Birgit Gottosen som spelar i Amager. Och vi då ser Solveig Poulsen som spelar i KIF. Vi då ser Eine Kalsø som spelar i Amager. Vi då ser Anja Danielsen som spelar i Fleir. Och Elisabeth Portkus som spelar i Amager VK. Och det ser man till Sofia Portkus. Och han har varit här som vi då ser vad någon. Halta nästan. Halt inte. Vi tar inte Hina Born som spelar i Danmark i Randers. Ord Trera och Ei Magnussen. Ja, är stäm som Libro James här. Jag har jo, nämligen. Och här är vi så Femja Vere, ja. Så är det annars Susanna Ludvig och Anna Sara Skalom ur Fleir och Rott ur Drotten. Och Goron och Hanna ur KIF. Så är det alla sig här släppa från mätkvöld. Ja, där rockar vi där Gerard. Ja. Här är så sänder jag tid upp. Och vem gör pariteter till runt män har jag haft det här Li om hänt förreisnen och det är Johan Peter Stankon och Christian Mikkelsen. Ja, var det bara omvänt hvis jag minns rätt. Ja. Han passar. Jag har alltid bestämt att Christian Johan Peter vill jobba med Christian. Ja. Christian var kvar för att 2011 i Isle of Wight. Ja, var han. Bayer Sharvingar, ja. Som sagt, on kan SO-göra det, men okej, Birgit Gottsen, hon är så upprunalig SO-göra. Ja, det är hon, ja. Så spelade med Klaxviken och Orange i Mjölne och nu spelar hon i Danmark. Christian han är vänner i Fleir rakat ja, så. Ja, så han är ju flera spelare. Ja, det är men han är vänner som honom så. Och ja, på nu, ja. Som honom där, ja. Varje fellan. Ja, för var vänner så kunde till Romika Öster. Ja, nej. Ja, vi så just ner Eisen Runter globala spelare och tar om Lee vi så ska Clement Isaksen med blå som är fysioterapeuter. Han var ju den stora namn i första mansflobbat i Sundby. Det var mer Nekvar. Ja. Otroliga goda spelare. Han har 4 minuter så att kan jag alla. Så outkörs. Ja. Han är otroliga faktiskt han rätt går än. Ja. Det är han. Ja. Ja, det är samma uppställning nu va. Som du säger akkurat samma. Ja. Man om det lägga komma upp på en touch så blir det köpt ut. Hinner stanna alla. Hitta en center upp eller så där om man klarar om det. Ja, förjar 8-1-0 mot Orlando. Vi skulle vinna 2 set tror jag. Och det var inte att det för ända vi tar ju så gången nu det första set någon. Ja. Så ändå så avgör det kan man inte alltid vara men tar det så storm under så ska det vara löj om det för att vara ett jämnt sätt vi för oss att men det vet man nu ända vi. Så lägger Anja Danielsen väl fyra vi en kontorsläge och 1-0 till förjar i sättet.
Anja har reisen spalt i danskon flåbotten. Ja, hon var det 2 år sedan, halvt nästan. Ta var nu i Holte och spalte. Hon reisen ju omiddelbart gå henne. Ja, hon blir rättare gång i några år. Och här blockar överföringar. 2-0. Så Roland. Femja. Och Aina. Och Birgit. Och 3-0. Här blockar med botten för ut. Ja, det är snarare man kan utnyttja till blocken till någon. Ja. Han tar servan så långt ut men tar tagarna. Så bygger han följer upp. Atter Birgit gått och sen. Nej, kom det så. Lars Slä. Ja, det var väl sliga innanför blocken. Aina Karlsson. Och Per tackar väl mot er. Och så är det blocken i kroppen. Här är Solej och Anja. Och här bor står där. Anja är Aimes Reinefors. Och Solej hon är Kassenter Ainefors. Stora damer. Och här blockar efter. Ja, så att skit en finta här till Orlando. Här fick vi långt bakom och funnit ett tänkte öka golven här land. Så för mig. Ja, det har gått så här här var någon. Att det är gott att de har röjna och så är det inte frustrerande att få målsäga. Så där Eagle Nolan till Orlando. Det har en fin serv. Då är det sånt trustiga serverna. Ja. Det har manglat för så att första sätt så. Alltså en av de ordla frågor server vi då för dem hon server så Atter Eagle Nolan. Han sa för Orlando. Och det är som hon läcker det som det fyr. Hon slår här. Och tar ju från det var en större att Ja, men det har varit nöjt att det reagera. Det har så jag har sagt han så att hvis det bara kommer en blade mot rum så blir han smashar i hötta dem natten. det är just det. Och här sitter vi ett Eisner. Och första serv här till Troblagar med motökning till dem men det får så i brom så är det Aina. Och så får jag fokus. Och det är grätt inte att ta i hånd kommer upp och hänka och slär så är slatt över fyren. Nej, jag hade faktiskt där allt för ner i golvet. Ja, jag också vi. Tjej 2, Anja Danielsen. Ja, han kommer stanna. Ja, då har han den där. Tar han upp det här, jag kan tända. Ja. 8-2. Ja, här är snäcka att Rafflo om Tebar håller fram i samma läge vad sagt han så. Ja, det är det är inte gärna och bortsett från det hade vänner borde skifta ut kör. Ja. Men nej, det här skulle bara köra. Det är det enda som skulle göra. För en ganska motor. Sofia och Aina så tar Urska. Så upp till så här. Ja, kan lucka sig skada många eller
kommer att standa tåliga väl 4 händan Elmer O'Neill, men nej, här har något stora problem med motorn. Det är inte alltid det att slöjen i chauffören är så öjlig. Ibland serverna är så öjliga. Nej, han här var faktiskt också gå, men här är en spårning. Här kunde ju nog gott lära han bara färdig. Ja, det är klart. Anja Danielsen. Nio i golvet, men här fick han upp och så är bara sen ut. Här sa Simon hade en trubbläggare. Hon kom liksom kavande sånt ner. Ja, nämligen. Hon varierar där sen där. Hon fiskar med länka fläta och så en stoppa och ja. Så. Nu har alltid att vänjarna 4 räka utskiftningar för Kallanon. Så får se Christian Wright ta sig över Kallanon. Ja. Ja, det är inte sannkvöld, vant jag. Det är ju floppat, här vet man inte så tryck vid distren ner, men detta ser inte ut för att bli en av dem tryck och kvöld nu. Nej, det var en tryssättare och en av dem stått tryssättare. Ja. Jag tycker inte en timmar och nu. Nej, så spelar upp att igen. Anja servar igen. Aina tycker motor. Orsko slår någon. Så har vi bottenspel driver Orsko halvan åter. Så kommer nummer 11 upp här av kanten. För en kan få han. Aina hävar. Och så får jag. Han är inne alltså. Han sitter däckst nere vid sylinjerna. Han kommer högt upp på Svaima och ett rankslä också igen. Ja, det har ju flott att ser faktiskt rätt elegant ut. Hon kommer in där och hånger i luften. Hon är bättre teknik och kraft. Ja, ja. Bra springkraft. Anja. Och i nätet. Kolla, nu gör det klart utskickning här. Ja. Och stövan är alltså 12-3 nu. Ja, bueno, så hämtar skiftningar till Urt Trera som kommer in för Elisabeth Porkus. Afrika och Sergio för en gång. Aina, Birgit och hälsar för kombatten i Romater. Och så är det. Så får jag. Han är där. 14 tror jag till förra. Och vi sätter en vidare 8-0 som är. Ja, nu provar där Snimens nu kort där Birgit att göra mig all upp här. Det är Ibraska Snimens hinner oss inte. Ja. Hon spelar mest ut i kanten nu. Ja, jag säger så innan. Diagonalen det är men hon kan sakta stå såna här skotta böttar. Ja. Förstått sig. Partijas kanske synder motfallna nu tar Orskrent här så att det har varit en vanlig uppgåva i kväll. Där ger oj så näck kvar. Ja, jag vet ju ussaliga fel där. Ja. Alltså så är det såna server som där faktiskt inte räcker bort så. Vi skiftar mer ut. Goron Johansen och KF kommer in. Hon ska serva och så får bueno. Ja, det var Birgit och Aina som får ut. Aina får resten in kommer och han Olsen. Ja. Ja. Hon får så debut nu. Ja. Första dyster tror henne för landslaget hon får resten i KF. Och här är en annan KF här. Goron som servar. Då servar.
Ja, 6-4. The score is 16-4 Berwala and the second technical timeout. Ja, og så atter timeout. Jag tycker akkurat av hinna linan är det här och hickar efter testen. Ja. Go for 10. 10. Sporting kalla det är Ja, super klart. Ja. Man kunde lukst kubiaten. Ja, det kan det vara. Här är den stora avgörelsen. Ja, det kan försätta mig att det är tycker nu Eisner utan att veta allt för när om Liechtenstein så tycker vi Eisner att det är så gott förstlig klara Liechtenstein. Ja. Det tycker jag. Ja. Jag följer här vant det var nu Liechtenstein. Ja, det har det, ja. Det är Eisner da. Eisner, det är det. Ja. Ja, och Goron servar atter. Och så blir det, oj så teper till sådan. Och botten kommer jag tända alltid. Ja. Så här som att de drar ut det. Ja. Hevingen är ju något. Det är nog stänkor som är tekniska fel. Ja, det är allt för näck. Och Goron en lopp serve. Ja, här var ja. Så missade nästa chans. Och Orland servar. Ja, måste kanske Anja miss häcknast. Så Orland finns ju 2 steg. Ja, det. Ja, det är så Eisner först för allt, ja. Ja, det är underläge. Jag fick 8 steg i det första han sett någon. Och här är en fin servater. Hesa för fingret. Så blockar det. Så där, Urt och Hanna som blockar, va? Ja, det var Urt och Hanna som tar hjälp blocken, ja. Fin blocker. Ja. Ja, och finns några blockare som just kom. Så Och idag Eisner finns ju något Libro, va? Ja, det är Eis som är kommit in Eis nu. kom in nu, ja. Det är han som inte har Panreja liten som hinner. Han spelar Eisner i Danmark och är Randers Novo Ikas. Ja, nu är det här boar från Randers Novo. Ja, det här boar. Urt och ja. Ja. Chans 6 Orland servar. Ja, han för att tvär efter botten här. Ja, går mot honom. Så där går de. Urt. Så lappar vi. Ja, och så är han också lagt Kanye. Ja, så bor jag i något stanger och skott på där. Som nästan har knäger. Ja, ja. Ja, hon får trösta ner då. Att gå. Nu kan jag. Urt treran som servar. Så var det gott slä och en god mottrycka. Anja. Har Orske. Får en botten väl upp i mottrycknen. Och väl lever om. Så först ska ta motor. Anja Dainsen. Ett ordentligt slä. Ett ordentligt slä. Men han är kanske gjort det. Ja, han är ju utanför att se där. Så tar det här. Ja. Det gör det. Landator, Mary Creedon. Men så skiftar vi dator. Birgit och Aina kommer in där.
Guerrero make 2 substitutions. Number 13, Hanna Andreas Arthur Olsen. Og Hanna og Goron utom. Einar Karlsson. Ja, nu skiftar det ut att det sådan att vi har Trujar Alibar framme alla två. Ja. Det är så Anja och Solveig och Birgit dessvärre. Aina, Atomse, Birgit. Ja. Och vann sig någon blocken eller blocken här sen. Och hade den så inöva att det här Hevingen så Aina och Atomse till Birgit som slår från diagonalen, va? Ja, det är ju att det har gjort 1000 för. Ja, det har gjort rätt ofta och hon vet att det bollen ligger sådan rymliga precis att bestämt stä och så om hon börjar till upp i Arden Hevingen för där. Så det ska helst lite så den rymliga precis. 2-28. Och så att det timeout. Förra vann 5-28 första setet, vidare igång till andra setet och att därför har vinna istället och skorningen och därför har Lucas då som vi förrända i. Om du touchar det måste vara gott nog. Ja, det var det så då helt klart inte. Det var mest folk som kunde få något närmast det. Arbetar nu i hötten. Allt folk ska då. Och 100% koncentrera er. Ja, snacka. Ja, tack. Ja, så är det Einar Karlsson. Och så blockar vi det väl, men boxen stöcker ut. Så här var ett stimmer nu i första sättet i Rosir. Ja, jag håller nog faktiskt att det har faktiskt Här har Maxi Center, ja? Det har spalt några väl bättre. Ja. Nu visar där som för det minsta där då spelar floppa men Luca alltså. Det är ju rymliga stora fejler kanske sälja serven där slash räka botten. Så får jag förstås. Svajman till högt uppe och langa till. Tror och Anja Danielsen servar. Ja, han går här. Anja och Aina och till Birgit. Yes. Setbalter. Och Anja servar efter. Han var ute, ja. Så kom där på touchen. Ja, han var bara inte utanför här, men det är som så en fin serv, alltså det är Smajman. det är ofta säga man sagt han ska röna pressa där så länge att han kanske ända en touch centimeter utanför så får man väl lägga den i vast öliga nej. Och det är ofta där täga såna bastar. Tor ska lära där färra. Ja, så slår vi skotten över upp på halvorna. Tar vi upp. Och så är det fönstlen. Så jag vet inte vad nummer 9 chatta någon som har Idol Nolan hon har haft några goda servisen. För 21 och landserver. Ja. Och tar få en träff. Ja, motor kan Janja hon stack näka längt från henne. Ja, det var inte nu är hon attra i snär Aina. Ja, hon är inte så hög. Ja, hon kan inte fara upp och göra några vena bara så det har om man för nät. Här var det. Servan tar den för näten så det blir 25-12. Här är snö. Stormoner. Men framgång till Orlando. Ja, absolut. Men det går nog inte att sätta det väl. Nej, det är fine med det vasto. Ja, så är vi kommit så långt. Så ska vi vinna ett set av 3 så är det Strömmonen. Ja, så är det att han börjar som han vill till hava. Ja. En latte 3-0 seger och
sätta foto och spännande Dismal Liechtenstein i morgon. Han vill Schweizen spalter klockan 8 och i andra kväll här och i höllene och Halse i havn. Ja, nämligen ja. Ja, det är halvtid. Jo. En desto är klockan halv. Det är mycket där som Ja, han som det för det. Halv tjej, ja. Ja. Och i visst så efter den här goda början som tar överläst nu i kväll så får jag kanske av och växa upp på de här. Vi tar med större uppgifter som börjar. Ja, det tycker vi. Tycker nog att några kanske har sagt att det inte kommer kväll. Nej. Alltså, då man är vant till kanske. Så att man inte vill ha sagt det så är det ganska sent vant att det är stor mån. Ja. Kanske inte så stor som det är nu, men alltså. Det är inte värre så lätt för att förare kommer att vara i en lucknande kapping. Jo, alltså kvinnan kommer att vara en av för jag har alltid det här så stort alltså för 5 månader så igen. Ja. Ta spaltar vi vi fjör spaltar från Albert. Ja. Allt det var så där. Så Jo, hade en dubbelt undankapping. Kontele Berge för EM och HM. ja, hon till Berge för EM och HM. Inte ordentligt säker hos HM 4 gånger, men om kan Det är så bara vinnaren i som personen som kommer vi är till tackappingen. Hur hon så skipa det vet inte. Ja, okej. Ja. 1 och 2 kommer till EM och 1 kommer till HM så är det. Okej, på samma sätt, ja. Men EM så är det då skulle där först weird line. Ja. En final som är nästa år, finalbök. Ja. Och så kommer man att vi är och så blir det böckaspel och playoff just där. Det är en öde länk över till short EM ända spel. Ja. Det är det. Sverige är det här främste så läs handbolls, nej, floorball's kvinnokörnar. Det är alltså Så tack Europa. Europa så är det så som Italien och Ryssland är snöliga gott. Holland är av vi uppe att nu. Norrland kanske inte här uppe. Nej, det är inte. Alltså nej, det behöver vi. Men på hemsplanen så är det att andra ligan ska det ta. Ja, så har vi så som Brasilia och USA. Ja, Brasilia och USA är väldigt gott och Kina, Sydkorea. Men alltså hvis man lukkar för romansöjna så har vi Finland och Estland som är kanske sympatar vi också med. Men kvinnosöjna är inte så där, nej. Det är det. Ja, det minns det när vi var ena för ett land fotbollslandslist i en av Baltskolan. Ja. Det var större av tror jag att jag vet inte om män eller vad det var. Jag spelade nämligen floorballslist halvtid där. Ja. Det var jag vet inte om det var här. Utåt nummer 1 och så fotboll som var inte stamp. Nej. Helt var lite av alltid. Men jag minns som det var floorball till att det var kurvaball till det var. Det var ett annat bollspel. lite har varit rätt störst kurvaball. Ja, till nog vet det. Ja, här är vi så börjar till den 3 sätten. Och följer av att det finns en gå början. Och här Montada Lucas vi en sån. Arbets slay så får jag. Man tror nog att det nu. Och nu har vi finns Rotter Albestatter och Drotter kommer i början och hon fick det här till 3-0. Ja, hon börjar in börjar Esnien Ja. och så börjar Ace som lyper. Ja, så nu är det fler trycka skiftningar gör där. Rott kommer in för Anja. Ja. Då blockar att det. Birket och Urt. Och Aina server. Och motökan till er ofta en Achilleshälen så Oskar Lino det är kanske. Och så ett fräckt lopp. Så han bygger skott sen. 4-0 till Färjestad. Ja, hon kunde ju tjäna gamla med lopp här. Just det. Och Aina servar i näten.
så släpper Urland framåt att serva och till Idel Nolan. Sofia. Och så är det Ulf Trera. Det är spalt upp mitt fyra och slår han i golvet. 5-1. Spalt hon i UIF och satt i Mjölne Arne von Nier i skolan. Ja, hon är ur fotboll för det. Men hon spalt några år i Mjölne. Olivia Molly, Sarai. Så kommer Sofia Portos. Hon slår botten på längt. Han får ut. Stövan är 5-3. Man tar sig ofta nu utav 3 sättet. Ta liksom låra man kanske har ner så man är 8-2-0. Det händer rätt ofta. Och Måtökan är i läge. Och Rott kommer upp. Slår. Tar Örske. Få bollen uppåt där och slår han över om. Han är inne. Han kan nog bjuda han också, ja. Ja, tar en goj. Ja. Och han tar servan. Ser ut. 6-4 till höger. Server. Så kommer han där upp att slå. Får han väl i brom. Och så får jag. Det här lägger han för nu att ja, ta lucka stämma nästan RBS uppåt vid bollen. Det gick efter nu. Han är ute. Men det var en av sitt bästa nu. Ja, det gör det absolut. Men jag hade synder, jag vet. Irriterande att man att det enda som vi har tappat på är bakgrundsställ som där kör ut. Men det kämpar väl nu, ja, det gör det. Ja. Detta fick man ordentligt varierande. Kaos här, Minnika och Måtöka och så lata Birgit som lyfter ner. Ja. Bara vi fingrar spursen och någon. Ja. Han kör den nökterna själv. Och så vänner jag vet inte vad det styr. 8-4. Tar nog inte spelaren chocken. Tar kommer väl in i distan. Ja, det är allt jag. Ja. Så är utla rycka. Ja, så gott som lukar väl. Det är allt jag. Ofta kan det hända det att man skiftar ut och så missar man nästan också snägg. Men det är alltid inte att säga så där så ut. Servern. Roland ligger moder. Och så blir arbetet. Vi öppnar gång kraften här. Ja, gånger. Ja, och botten med Dante Lorland. Det lyckas mer än en distan nu. Ja, absolut. Absolut. Nu får där målstå. Nu måste först ska ligga arbeta för sig. Ja. Det är alltid här och motor. Det är saknades inte kampen ordentligt nu. Ja. Det är alltid att vinna men alltså. Ja. Det kan jag spela för onsdag. Det är det. Ja, han tar sig gott ut. Först får en upp, slår inte, tar nästa gång. Ja, där snödar fullkomliga blåstsnär till Urland. Ja. Birgit Godsen. Ja, så serva. Och
Det lukkar ikke kjøren. Ola Lynch kjører Orlandi på Kameraldo jeg ser her. Sveimande servene kjøren. Birgit. Ikke meg noe trett. Han ute. Ja, han är ute här, men hon har goda svävserver här. Ja. Och tror det går här. Och här är det ofta lika torr för att ta emot det som såna här öliga hoppserver vid nekvar kraft. Ja, nettopp. En hör serva. Så det är rått. Och så får jag. Så över Orskohallarna. Mittfyra, slåa. Här kommer så får jag ner i golvet. Och Birgit uppe. Lanka till. Och här var 11-6 nu har jag. Det är 3-6. Så det rått. Albestater och Rotte som servar. Öjlig månader då. Tar orska till arbeta sig späkeliga till att få lyckas som bara lyrskan i om. Och så såg jag det här all upp till förrjön. Här det ändrar vi en kontorsmatch. Ja. Gott servar. Så lagt ja och så är det gott åter. Slär bollen i vrån. Här Orska ta motor. Häver ut av kanten och så räcker det ända först. Och så är det fram i nätet. Hips som haps för en så vi ner någon. Ena. Och så får jag. Längt och allt. Ja, längt väl där. Och så får jag här väl från Ischad hamra till tar nog snägga kraft i avslän och men för vinna lugga utnyttja platsen här. Och så här. Och här är det ordentligt slä, men rått tvåts ner för han uppåt här. Så är det. Så får jag bort oss. Han är i toppform. Hon är absolut i toppform och han sitter så dixt ner vid kanten. Det är inte tillfälligt att han sitter som... Jag var inte att alla är uppe i hjörnan när Liechtenstein eller Kypros där kan jag notera Hanna ner. Särskilt Hanna ganska. Fyrstan tjej. Orland och vid långt i alla bjatter och så ett attack. Det var Saul Legerstern. Ben. Ja, Elisabeth, va? Ja, det var han ja. Ja, det är Elisabeth. Ja. Hon servar. I nätet.
minuter uppe. Och här Littan och från platsen Chokon. Här tänder Birgit. Ja, så fintar vi det. Ja, här står jag. Stefanovic. Jag får andra botten i Bromater. Han lite fint det här och så tänker där Mr. Tryen. Han fick en stil nummer 2 i chans här. Ja. Second technical timeout in the third set. 16-8. Ja, det tempo så linjen ofta på början. Det klarar sig ut. Så vi byter. Okej? Så det är så tjabbar på backstack. Vad sker då? Kommer du omta? Ja. Man explosiv tappar först. Ja. Boja. Ja, nästan tar alltså de flesta först spelarna har varit av att någon inte Atler men Nej, jag manglar ju också. Jag har varit Anna Svara. ja. Några andra smakar. Susanna Lotto. Susanna, ja. Ja, det är ju för igen. De tar för att få liksom där här rockning nästan. Ja, det är 16-8. Några bollar efter en. Aina servar. Och han får ju jacka någon. Ja, så kommer Susanna Lotvigen. För ordförande och första lastet så henne. Ja. Det är Jo, det är det. Ja. Goes number 4, or number 74, in comes number 5. Så man klarar annars så i rockning hon. Han lätt känna sig ensamma efter. Nej, det här rockning är ju Nej. Ta idén en sån distra här man kan leva så här att experimentera sin där. Ja, akkurat. Gott släng från Birgit Gottesen. Men vi får inte få en sån dist nu och där kommer få att det igång. Så att jag har prövat det. Hvis nu också skulle hänt jag knurren dist, ja. Ja, så är det. Susanna och Birgit. Och så han kommer snart Anne. Det är ju nu Jonathan. Ja, det blockar väl. Susanna och så får jag. Jag tar en superblock. Jag var inte över joggning så säger. In comes number 3, Mary Craig. Och här kommer han. Anna Sören Skålen. Ja, tar vi se han. Jag säger en snöver från domaren. Ja, faktiskt jag har hört fläskan han säger här. Nej. Nej. Ja, här blev så säga en stäcker spel när han låter. Jag vet inte vad det snurrar om det är samskifte mellan domare och domarabord och här är ju snackar outjurant stöv över att det är bara
Att det är också vid uppställningen när Irland gör Ja. så det var ju så inte förr som missnackas det. Nej, och om det så skulle det vara så är det allt det. Ja. Number 2. Okay, it's okay. Any problem? Så Jan Hansen sitter där, han är ju alltid domare, han Ja, förvärande efter dem här. Förvärande, ja. ja. Han är given nu. Ja. Han är ju nog större ting nu men ja, det har vi. och så skiftar föringar ut till så får jag Forskus ut och Anna Sara Skolon Anna Sara Leifsson Skålo. ur fler in. Så Atlanta för ska vilja vara någon ikväll. Ja, och Färjar skulle serva och till Aina Karlsson. Väl över om, Måte kan ha för ivra först på halvorna. Och här är Birgit uppe. Och han sitter. 21 eller jag vet inte om det var 21-28 ständer det. Och Aina servar efter för ett tvär efter den också. Finger där han i brom på en annan måte. Och Birgit hon helder i attacka och tar ursket här och kommer fram till näten. Och så finger där SD på skjutöj. Ja, hon fick trus shows an ner. Ja. Skiftar vi libero. Vem jag får ut och Well, Cara Maloney. Ej Magnussen in. Lägger det som är två lip och det brukar ofta att han ena till servemottag och hin till tar man shoulder hela serverna. Det väljer spel. Ja. Ja, och här lyckas det så Susanne Lottvik att få Sting. Allt det var Anna Sara som heva en upp till henne. Så är 22-23 sättet. Anna Sara Skolon servar. Ja, och här lyckas väl. Här finns inte bild på kviasa serverna. 23-20. Jonas Kast. Kvar på 8 efter, så 2 steg efter. Så är ja, och hon servar efter Andersson. Väl i beräkningen. Här får bollen upp och så blockar den Jocko. Nej, han tar ner av förskan. Helterna ibland. Gotland. 23-20 touch. Han dansar ut och blåna kaleng. Kan han med servan här. Hon skulle kanske bara vara färdig. Ja, jag halta. Jag halta nog skulle att jag är färdig. Ja. Men om du ska man lucka ha omkring Europa, det är. Ja, det är det. Olivia Molly servar efter. Här så kan finka förgarna botten upp och så är det Rott som är uppe. Ja, 7-20. Så är sett och match på till förgar. Susanna Lottvik servar. Och tar på han i vrom. Och får han inte i våra första halvorna. Färjar har vunnit testen mot Irland. Det blev 25-11 nu. Kan vi se. Man är 3-0. 25-8, 25-12, 25-11. Och så när detta här heter en öliga samförande seger för första linjen. Ja, det var rätt samförande.
jag vant att för att vinna 3-0 och ja, kanske rottet men inte att jag får jag knusa där såna som där gör kan nu men det kunde ju köra bättre. Att det var akkurat det här som där drog för det. Och spela på båda från gång. Absolut. Det gör det här var alltså här är flyers som ska att det var öliga gång för alltså. Så får jag Birke där det gör så gott som jag kan fejla i alla någon. Och ja. Superhävingar och fina måltuggar och serverreisna och det var så gott ut. Men det här är målstående nu, Marchen och Marchen. Det är nog näkna här målstående, ja. Så. Men alltså, detta lag kan för jag har en chans mot hinna på en linje. Ja, det tycker jag. Jag tycker det var gå en chans att vinna båda dessna. Absolut, och bara hoppa att först när bra vi har stolat där någon. Askarne. Det var näkver där. Det var näkver och det var säkert inte färre i Marchen mot Liechtenstein som är en sån liknande distan. Ja, vi får veta om vi kan ska få Ori och Ankran så det blir det sista från Sonny Petersen, tack för det och vi är åter här i morgon till testen mot Liechtenstein klockan 8 och så får vi veta om vi ska få Ori och Ankran som blir det sista här nu i kväll.